Velkommen til mobilsvar fra Telenor. Legg igjen beskjed etter pipetonen. Hei, Ben, det Martin her. Hvor alle sammen her? Det jo helt folketomt her. Ta og ring meg opp igjen når du hører det her. Snakkes.
de är ute efter mig. Kan se ut efter dig. De tre där va. De är ute efter mig. Kan med de tre. De som är ute efter mig, de är tre. Men hur fan du pratar? Och hur fan är det med ljuden där? Hur är du då? Alltså för att bli hörre den, jag tycker det är så vanskligt att höra. Men kommer det där. Men kommer. Men orkar inte den här planen. Jag tror inte det leder så och smärta. Blod kommer från. Ja, okej. Det vill ta oss kostligt. Nej, inte gå. Jag